Okej, det är dags igen. Undrar om jag fått solsting eller om jag faktiskt är bra på Fortnite. Nu kör vi. Okej, vi är tillbaka i Fortnite och min gubbe ser typ likadan ut för mig. Vi fick nytt ett paraply typ. Som ni märker så är inte Hayley med här. Hon är faktiskt bortrest, men oroa er inte. Hon kommer tillbaka. Och vi kommer spela in några andra liksom spelvideos. Jag funderar på om jag ska låta henne testa Fortnite. Vad tycker ni? Kommentera gärna och säg vad ni tycker om det. Jag tycker att de känns mogen. Okej, tjena allihopa! Kom igen då! Ska attackera. Jag vet fortfarande inte hur man dansar. Om ni vet hur man dansar så får ni jättegärna säga det i kommentarerna. Och ni får jättegärna berätta vad ni ska göra i sommar, hur er sommar ser ut, om ni ska åka utomlands eller vad ni ska göra liksom. Oj, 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 oj. Alltså den är så häftig den här nya. Är inte det där typ en tennisplan eller någonting? Jo, det är tennis. Mot friheten. Okej, vi börjar med en klassiker. Jag tycker det är väldigt bra att ha medkit. Då kan man alltid hela sig. Om nu stunden skulle vara inne. Oj, oj, oj. Vi drar härifrån, hjälp. Nej, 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 låt mig vara. Låt mig vara. Åh, oh, yes, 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 yes. Så går det när man muckar gräl med mig. Nu mår vi. Vad har jag för vapen? Är det här något att ha? Okej, det är en sniper. Om ni har massa tips och sådär så får ni jättegärna säga det också. Jag kan som sagt ingenting egentligen. Jag tror jag bara hade nybörjartur senast. Faktum är att jag fattade inte ens när stormen liksom kom närmare och närmare. Jag är lite orolig över att jag har väldigt dåligt med liv. Nu drar vi iväg! Woho! Nu är det någon som skjuter mig. Oj, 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 nej, nej! Kan man bara gå igenom här? Ja, oh, häftigt. Ta dig. Jag ska ha dig. Yes! Alltså jag känner mig fortfarande bra. Nej men jag kan väl berätta lite om våran sommar. Vi har bara tagit det lugnt och badat lite. Så det är liksom, vi har bara njutit av värmen. Jag är inte så mycket för vinter. Det känns lite grann som att vi svenskar är väldigt duktiga på att gnälla när det är kallt. Sen när värmen slår till så är det liksom det värsta som kan hända liksom. Förra gången så hoppade ju jag bara ner. Och dog. Men man kan säkert liksom hoppa och sen fälla ut fallskärmen så att säga. Kan man det? Nej! Nej! Det kunde man inte. Tjena köttavä! Ja, jag gömmer mig. Nu ska jag inte försöka liksom hoppa och fälla ut fallskärmen igen. Verkar det inte som att man kan göra så. Okej, det där är bra. Den tar vi. Lyssnar vi på musik här? Njau, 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 njau. Oj, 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 oj! Nej! Är jag ensam på den här ön, eller? Mot friheten! Ja, oh, jag måste ha dig. Jag måste. Yes, yes, yes. Åh, oh, jag dog nästan. Herregud. Nej. Ja. Oh. Yes! Jag är snipera. Gud vad cool jag är. Tog dig. Där är det ju någon. Yes. Kom igen, kom igen. Nej, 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 nej. Yes, yes, yes. Alltså, tror du att du kan gömma dig? Yes. Kom igen, kom igen, kom igen. Herregud! Två på raken! Nej, tre! Jag ska ta dig också. Tre på raken! Jag är så galet bra! Ja, jag måste vara bra alltså. Eller har jag bara hybris? Kommentera gärna och berätta om det. Men jag tog ändå tre på raken. Någonting rätt gör jag. Yes! Jag fick dig. Okej, nu mår vi. Drick, drick, drick. Ja, kan man? Det vill jag pröva, kan man? Wow! Gud, vad coolt! Visste jag inte. Boom! Det är 10 spelare kvar. Och ögat har sjunkit ordentligt. Yes!
Yes. Jag fick dig. 7 kvar. Ögat håller på att sjunka. Det gillar vi inte. Ja, jag får ta en chansning. Kom igen. Dra. Kom igen. Upp med dig. Ta. Yes. Det är jag och... Nej, det är två till. Tänk om jag blir där igen. Herregud. Är det någon här? Nej. Nej, Stormen. Nej. Nej, vad synd. Synd. Så nära. Jag kom två i alla fall. Tjena, Chattave! Jag ska mot friheten. Mot friheten. Här kommer vi. Det hade varit sån fail om jag hade dött där direkt alltså. Nej. Det där var bara tur. Jag tar dig. Yes! Yes, jag fick dig. Vilken början. Hoppar vi in. Älskar att köra bil i det här spelet faktiskt. Ta en. Nej. Gud vad dåligt. Jag har fått lite hybris tror jag. Dansa! Macarena! Macarena! Nu ska jag... Okej, jag gör... Sådär. Okej, tack för att ni har kollat på den här videon. Vi syns i nästa. Glöm inte att likea, kommentera och subscriba. Så syns vi. Ta hand om er.